I den här uppgiften så ska vi titta på A och jag ska motivera varför de här två trianglarna i figuren är likformiga. Och då har jag gjort så här att jag har tagit den här övre triangeln och så sen har jag satt att det här är vinkeln 2, det där är vinkeln 3. Och så sen har jag satt att den här vinkeln är vinkeln 1 och jag har satt att det där är vinkeln 4. Och det jag vet här i den nedre triangeln, det är att vinkeln 1 plus vinkeln 4 plus den här vinkeln som är 90 grader blir tillsammans 180 grader. Så alltså måste vinkeln 1 plus vinkeln 4 också vara 90 grader eftersom alla trianglar har vinkel som är 180 grader. Och likadant här, om den här vinkeln är 90 grader, då måste vinkeln 2 och vinkeln 3 tillsammans vara 90 grader. Så jag vet att vinkeln 2 plus vinkeln 3 också är 90 grader. Sedan så ser jag på den här vinkeln som är vinkeln 1 plus den här vinkeln som är 90 grader plus den där vinkeln som är vinkeln 2. Tillsammans blir de här tre vinklarna 180 grader. Och om det där då är 90 grader, då måste vinkeln 1 plus vinkeln 2 också vara 90 grader. Så vinkeln 1 plus vinkeln 2 måste vara 90 grader. Alltså, om vinkeln 1 och vinkeln 2 är 90 grader och vinkeln 1 plus vinkeln 4 också är 90 grader. Eftersom vinkeln 1 är lika stor i de här båda fallen så då måste vinkeln 2 också vara lika stor som vinkeln 4. Så vinkeln 2 är lika stor som vinkeln 4. Och det kan jag visa då genom att göra ett sånt där streck, vinkeln 4 och det där som är vinkeln 2. Då gör jag två streck där. De här två är lika stora. Och så sen så tittar jag på det här då. Vinkeln 2 och vinkeln 3 är tillsammans 90 grader. Och här har jag att vinkeln 1 plus vinkeln 2 är 90 grader. Alltså, eftersom vinkeln 2 förekommer i båda de här likheterna, så måste vinkeln 3 och vinkeln 1 vara lika stora. Alltså, vinkel 1 är lika stor som vinkel 3. Och då kan jag visa det genom att göra ett streck där och ett streck där. Och eftersom att den här vinkeln är lika stor som den vinkeln är lika stor som den här vinkeln, göra ett till streck där, vinkeln 4. Och vinkeln 1 är lika stor som vinkeln 3. Så är alla vinklarna i den här triangeln hittas i den här triangeln. Alltså är de här båda trianglarna likformiga med varandra. Så jag skriver det alltså. Är trianglarna likformiga. Så. Sedan har vi B-uppgiften. Sådär. I B-uppgiften så ska jag visa det att L, den här längden på den sidan, är detsamma som längden B multiplicerat med längden C delat med längden A adderat med A. Det här ser ju jättekonstigt ut. Och jag ska använda satsen om likformighet för att lösa den här. Det jag behöver göra är att beteckna den här sidan som är okänd. Jag betecknar den D. Och sen måste jag också tänka hur är den här triangeln roterad i förhållande till den triangeln. Och jag ser det att den här vinkeln här är lika stor som den här vinkeln här. Så den här övre triangeln den är roterad 90 grader. Med urs i förhållande till den. Så jag roterar den här 90 grader mot urs. Så ser jag att den här längden B förhåller sig till den här längden D. Och den här längden A den förhåller sig till den här längden C. Så jag skriver upp det jag nyss har sagt. Jag skriver att D förhåller sig till den här längden B. På samma sätt som
den här längden C förhåller sig till den här längden A. Och så sen så löser jag ut längden D här. Så får jag att längden D är detsamma som B multiplicerat med C delat med A. Och då har jag att den här längden L, det är ju detsamma som längden A plus längden D. Och nu skriver jag det som D först plus A. Sådär. Och D, det visste jag, det var detsamma som B gånger C genom A. Så skriver jag B gånger C genom A. Och sen har jag ett plus A. Och då har jag kommit fram till det samband som jag skulle visa.